glow stick in the air. B-hållet inne på, vad blir det, David? David. David, fast i B-änden. Mm, det var så. Det är mellan taket också. Precis i trappen nerifrån de här stålrören. Klart, graven ska ha DMR-kills. Ja, fan. Det är farligt kills man inte får. Är det de som bara funkar i 20 sekunder? Va? Är det de som bara funkar i 20 sekunder? Ja. Brassaio! Granato! Det är så jävla bra att kasta ut. Vet ju vart folk är hela tiden. C4 och Pokémon-bollen. That's the shit. Det kommer folk mot det från C där under. Jag går ner. Hjälp till. Han är inne till vänster i trappen. Precis runt hörnet. Det är inte.
Nej, så fastnade jag vid däcket. Ingen tank finns. Sådär, nu fick jag så sikt upp.